Okay. Okay. Man hörde Nika. Sluta. Kitty. What? Ska kolla härifrån också om du vill. Åh, okej. Nu försvann det för att du träffade mitt huvud. Men! Om jag hittar. Det räcker. Kan någon skrämma mig? Okej. Ja. Oj, vad är det där? Ja, det är där. Gullig! Inte där, där. Jättegullig! Åtta! Jag ska säga någonting nu med andra lyssnar på vad vi säger. Hoppas på det. Oj, ja. Skrämde, varsågod. Eller. Vad gör du? Du? Jag kikar lite. Nej, jag tittar uppåt. Nej. Nej, tafsare. Snuskis. Ja, det vet vi. Det räcker.